Samarbete är otroligt viktigt i tuffa lägen och här vässar vi vår förmåga. Vi ökar förutsättningarna för samverkan bland annat genom att vi från och med den 1 januari i år anpassar vår regionala organisation till att matcha de civilområden som finns i Sverige. Och då ger det också mycket bättre förutsättningar för att samverka stat, kommun och region tillsammans och andra aktörer i civilområdet. Jag är här idag för att prata om Energimyndighetens arbete med att ställa om transportsektorn mot elektrifiering. Och i det arbetet ser vi att beredskapsfrågorna förändras en hel del. Beredskap i transportsektorn bygger idag mycket på beredskapslagring av olja eller oljeprodukter, och det är ett myndighetsansvar hos Energimyndigheten. Men vi har också en process för, som vi kallar för styrel, där man prioriterar elanvändning. Men när vi går över till elektrifierade transporter, då sker en förändring från det här med beredskapslager som inte på visst sätt inte blir lika aktuellt, men på ett annat sätt blir mer aktuellt. Och det har att göra med att vi använder oljelagret även för elförsörjning vid kris och krig. Så det rör sig mycket, så vi förordar att man gör, ska vi säga, studier över vad som händer vid krissituationer. Och vi vill att man tittar över processerna kring oljelagring, man tittar över processerna kring styrel, så vi får in elektrifierade transporter i allt detta arbete. På Transportstyrelsen så har huvudfokus för totalförsvarsarbetet under flera år legat på att vi ska ha ledorden helhet, enkelhet och effekt i bakhuvudet. Och det beror på att vi har ett brett uppdrag där vi behöver samordna både informationssäkerhet, säkerhetsskydd med fysisk säkerhet, leverantörssäkerhet tillsammans med de särskilda kraven för totalförsvaret och en ökad robusthet. Genom att ha olika spår för det här belastar man verksamheten i onödan, och framförallt vår säkerhetschef har tryckt på att det är ett integrerat system som ska fungera både i vardag, kris och krig. Transportstyrelsen har ju ett brett uppdrag med både regelgivning, tillståndsprövning och tillsyn för hela transportområdet. Och våra registerhållning är ju det som är det riktigt informationssäkerhetstunga. Så genom att samordna alla de här bitarna i vårt breda uppdrag så bygger vi en robusthet som vi tror är en bra förutsättning också för totalförsvarsarbetet.